känns alltid rätt, det är fel. Vi kommer alltid älska rätta stenorna spel. En kapp och klockan som vi tickar med. Och en publik som bara vill ha med. Men så händer det plötsligt som vi alla väntar på. Så det är SOS, SOS, SOS vi firar. Så skjuter i mål.
hjärta som har allt att ge. När pucken släpps känns alltid rätt i en fel. Vi kommer alltid älska rätta stenorna spel. En kapp i klockan som får tippa ner. Och en publik som bara vill ha mer. Men så händer det plötsligt som ni gärna väntar på. Så det är SOS, SOS, SOS 84 som skjuter i mål. Ja, våran SOS, SOS, SOS 84 är de ordaste stål. Ja, ni är skärm och det är stolthet som vi hejar på. Och de kämpar så få. Bara genom att ta på oss bägge och sträck. Det finns en glädje varje skott som vi täck. I varje skär som en hund stannar kring. Ja, så sker det igen. Som ni gärna väntar på. Så ni är SOS, SOS, SOS 84 som skjuter i mål. Ja, våra SOS, SOS, SOS 84. Det är pucken släpps alltid.
alltid rätt igen. Vi kommer alltid älska rätta sten och där spel. En kapp på klockan som får ticka med. Och en publik som bara vill ha med. Men så händer det plötsligt. Det är att göra. Det går tillbaka till noll. Tänk på vad det är ni ska göra. Vad är det som är era nu? Ni kan inte stå och titta på publiken alldeles samtidigt och inte hålla era positioner. Och jobba ut. Tryck ut. Då är meningen att vi skulle ta tag i det. Vi är 15, de är 9 man. Använd ytorna, använd bredden. Passa den till varandra. Långt ifrån varandra. Så vi får olika.